tjejer. Kratten, berätta vad som händer här. Det är så här att vi är på en klätterväg här och vi får inte nudda marken. Och det lyser röda ploppar. Och då handlar det om att vi ska släcka dem så många som möjligt. Tävla mot de andra och vi måste vinna för vi ligger sist, tror jag, i det här. För vi förlorade igår i smålagsspelet. Det ser svårt ut. Ja, det är nog lite krångligt. Men ni jobbar på bra! Ta handen i! Handen i! Anna, hur tycker du att de sköt sig? Det här ser ju så där ut, va? Jag skojar, de är jätteduktiga. Smidiga faktiskt. Vem tror du är bäst i laget på det här? Kul. Jag tror kanske någon målvakt. Varför då? Nej, de är typ greppar och sånt. Jag tror inte Bevan, men... någon målvakt tror jag. Som först släcker sig. Nej, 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 det här är fel. Det var fel. Hur avslutar man då? Jenna, berätta vad som händer här. Jag vet faktiskt inte riktigt. Man ska föra de här magnetkulorna från ena sidan till den andra. Är det svårt? Svårare än man tror, men det är inte jätteavancerat, det är det inte. Bra, bra, bra. Bra. Vilken kör vi på? Klara var bäst, hon fick 10. Skit i den. Där är den. Ja, men det var ju fan. Ska vi räkna med min tid? Nej, ja. Nej. Vi kommer nog ta bort den, tror jag. Vi tar bort den sämsta musiken. Yeah. Yeah. Hey. Oj. Bevan, berätta, vad händer här? Han ska skrika så högt som möjligt i detta skrikröret. Så ska jag försöka få 16. Är du bra på att skrika? Absolut. Men kommer ni få höra nu? Det ser mörkt då. Ja. Alltså, man får ont i halsen. Nej! Yes. Dålig. Nej, men hon hade tur. Nej. Gör det en gång till då. Ja. Upp till bevis. Nej, det är det. Men det måste vara fel. Vem är bäst lag på att skrika? Bevan är bra. Hon får ta den nu. Tack. Fast du var ju bäst här. Ja. Men jag är lite mer naturlig, stämmer det? Ja, jag är lite mörkare, tror jag. Ja, konstgjord. Ja. Men det lyser inte. Men kör. Alltså, vi dör. Vänta mig.